av Dr. Bug. Jag har hittat Dasseborgs bortglömda bajs som Dr. Mugg har gömt. Äntligen har jag hittat bajset! Ja! Åh herregud, jag var lite upptagen. Ja. Välkommen till namnet i Dasseborg. Som ni vet så har Dasseborgs bajs försvunnit. Men Katte Fille här har räddat situationen. Ja! Berätta för oss vad du har gjort för allmänheten, Katte Fille. Jag tänkte bara med hjärnan. Jag stiftade mitt hem. Dr. Mugg gömde av allt bajs från Dasseborg. Men det är ju otroligt! Dr. Mugg är en förrädare. Vi vill inte ha Dr. Mugg i staden. Vad säger du om det, Katte Fille? Dr. Mugg borde gå ner till sjön i alla fall. Ja, men tack vare dig så slipper Dasseborgs medborgare bajsa i brallan. Och tack vare dig kan vi sova lugnt på nätterna. Men det är alltid okej att bajsa i brallan. Och med det säger vi tack till Katte Fille. Om 2 sekunder så kommer borgmästaren och gör dig dasslockets dassonallock. Jaha. Tack och adjö. Dum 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 dum.